Hallå. Two Town. Är vi nu? Bossfighten fuckade upp igår. Synd att jag missade det alltså. Får jag om från början. Lite fight där och sen ska vi se om vi kommer till Freetown. Staden. Kom igen då. Det är som där jävlar. Att det har varit den igår också. Så gjorde man när man sköt här va. Så valde man kort och grejer. Ja. Han hänger där va. Jag ser att han hänger där faktiskt. Jag förstörde hans måne. Han var arg på mig. Foolish little girl, you're going to lose because I rhyme tight when I follow my personified force of creativity. No, muse! I was gonna say muse! Stop robbing me of my rhymes before I get to them. Only I may ride this lyrical flow, got it? Där, jag ska hämta upp för Dice, ska jag hämta upp mina diamanter. Här, hämta upp då. Jag måste lära mig hur man ska bli av med den jävla. Min tärning slår bara 2 också förresten. 1-2. Den tar inte skada, det går lite gammal. Fan, lite torg jag tog. Det var inte bra alls. Vad fan? Skjut på den där då. Och där nere. Jag måste lära mig hur man healar sig själv alltså. Hur man healar det där heter överhuvudtaget. Som man gör. Ja. Så, släpper vi. Healar mig själv. Så. Fick ingen mer. Skulle använda den andra först. Go to my head that I am the reason you'll soon be resting in peace. Dad! How are you so bad at this? Get him, Dicey! Tvåa, vad bra. Vi ser. Jag får ett extra kort, ja, precis, för ett extra där, det är bra. Kan jag slå hans händer i frågan? Jag vet inte om jag kan göra det. Jag tror inte jag kan göra det. Kör bomben då. Där. Nu kör vi svärd. Vi provar svärdet också då, som det går. Ja, jag kunde slå en sand där. Ta bomben för fan. Pang. All right. Time to rhyme battle.
I hope your loved ones are ready to cry, because in a few moments you're going to... Dang it, that is good! Jag tar diamanter. Får jag honom där uppe eller? Ja. Ja, överallt nu när jag är. Jag står upp ögonblicket än heller. Kolla på det. Tvåa, ja. Hur är det där då? Det blir alla ettor istället. Då kan jag använda bomben va? Jag måste få heala mig, jag får ingen healing. Jag får ingen liv kvar. Fuck. Den har jag. Ja, då precis. Han precis. My robots will reduce your skin to gelatin, leaving nothing but a gleaming white... If bad rhymes were deadly, you'd be invincible, Ryan. Måste jag höra på något bra här. Den där kan jag få det. Vi ska inte spela va? Vi ska spela det här lite grann istället då. Vi ska inte vart någonting annat. Trevligt, tackar för att du följer. Jävlar, vad händer nu? Kom igen. Måste heala mig fan också. Jag börjar träning, okej. Vad ska jag ha då? Ta den här healing eller? Ta den där jag tror jag. Kör den där. Jag köra den där också va? Extra kast. Med healing. Så. Har du kört där förut eller? Ni som kom in och titta, har ni kört där förut? Plocka upp dem där, tack. Han har ingenting att skjuta på nu. Aj, det var inte bra. To me, you're just an annoying butt, and my robots are gonna tear out your... guts! Yes, your guts! Etta igen, allt ettor. Kula. Och svärdet då?
slå den så här också, det kunde man. Okej, halvvägs. See how you handle this one. You thought you were a knight, but you're a knave, and I'm gonna send you to an early death hole. I was getting there. I was gonna get there in 1 second. Jag skiter på att rimma, vi är skitförbannade på det. Nu måste jag döda på en gång, den är farlig. Jag måste skjuta på de här diamanterna för att plocka upp så min tärning kan det är så jag kan få lite vapen man kan använda på kort och så. Man tänker skada allt med det. Okej, gjorde han inte det? Jo, det gjorde han visst det, tänkte jag. Så där måste jag skjuta upp. Så nu är jag fullt igen, va? Nu kastar vi här. 2. Min tärning kan bara göra 1 och 2. Så den har tappat massa prickar i det här spelet går ut på. Försöka fixa det. Så jag kommer upp till 6. Så man kan hjälpa syrran som har blivit kidnappad. Det som är 6. Värd 6. Ska vi se, jag ska använda nu då. Bomben igen då. Nej, jag behöver inte göra nu. Jag måste döda han först. Jag kan lika hila med då. Så jag fick det också. Så. Nej, det är ont på det då. Bra, så nu är han tillbaka I igen. hope people won't think you're too shy when they discover that you are dead. Body! You're embarrassing yourself! Oh, att missa den där. Kula. Nu måste jag ha något bra igen här. Come on, get off! Etta igen, jajamän. Men då kan det här kortet, vet du, då sjunker alla 1 grad. Så kanske kan få lite mer kort. Nej, jag fick inte. Jag fick ingenting. Jag ska bara hila mig själv. Jag kan inte göra någonting annat. Jag kan ge mig 2 gånger. Okej. Ja, det var ju bra. Det är riktigt bra i alla fall. Jag måste ta skala också så kommer jag ifrån dem. Så jag kan ju slå med kniven ju. Så är det. Ta den där istället. Wow. Här var det också. Så bra. Nu ska vi se vad vi får nu då. 2 då. Nej, 1 igen. Ska jag ha svärdet? Ska vara han. Det här är svårt att sköta alltså. Det kan gå åt helvete med det här ibland. Och skicka iväg honom och dit bort. Men där borta, han springer dit då. Fan. Jag vet inte vad han var inte hos mig. Han blev tickade bomb igen. Som sagt, de springer tillbaka till mig ibland. Fan, jag får dö själv där. Jag får ingenting att skada med ibland. Det är skitjobbigt. Det tar lång tid det här. I'll try to not let it go to my head. Dead! How are you so Kolla. bad at this? Jag kan inte göra någonting. Man kan använda den här. Så att alla sänks en. Det gjorde de inte alls. Jag fick 2, precis. Så kan jag använda... ta
bombjäveln igen då. Det är mer skada tror jag. I varje fall. Så. Så ja, gött. Nu är det sista. Säkert. This is the rhyme that's going to end your time here in Random. My parents wanted me to be a goat herder, but I'd much rather be an even... Silence! I was going to think of that eventually. Shit, nu är det många. Nej, jag fan ingenting. Jag kan inte göra det. Frågan ska ta hand eller jag ska ta... Jävlar, men nu är det mycket folk alltså. Det är det jag menar. Nu är det fan svårt det. Det finns ingenting att skjuta på heller. Måste, fan ska jag skjuta sånt då? De där kan jag använda tror jag. Är det här jag torskar sist? Kul alltså. Fan också, nu är det svårt. Sådana helvete som man kan spränga sönder ordentligt. Svärdet, kan jag använda svärdet då? Så sänker vi en nivå på allihopa så vi kan använda healing då, så. Okej, det gäller att jag dödar de här också på mina slag jag har. Jag har inte mycket slag att använda heller. I hope people will think Helvete. you're sorry when they discover that you are dead. Jag får bort en varelse i alla fall på den här kniven. Så är det. Aj. Bra, en borta. Nu kan jag rensa lite mer tror jag. Och ta healing. Det är omgående. Sakta för händerna också. Fan, det är inte bra det här. Och inte dö igen. Jag dog sist på det här skiten. Det var jättejobbigt. Om jag får början igen. Det var inget bra alls. Kanske har fullt redan. Kasta den tärningen. 2 nu då. Kom igen, jag måste heala mig nu också. Ett slag extra kan vi ta. Vi tar healing. Och vi tar... ja, det är bara det jag kan ta. Svärdet. Där ligger den jävel nere på backen. Nej, fan. Dog den? Det gjorde den fan mig. Nu är bara en kvar, eller? Är det bara en kvar nu? Bra. Han då? Kan man slå han med den här svärdet fortfarande eller? Kunde man bra. Det gör det istället. Det var inte bra. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Yes! Jag fixar den! Oh my god, vad skönt. I can't go back. It's not fair. Skönt, slippa den där jäveln. Där är ögonen jag ska ha till en annan snubbe. Ögonen jag skulle fightas mot.
colossal and terrifying upside-down mayor was now stored inside a different and nicer mayor's head. Even and Dicey had done an excellent job. And I was doing an excellent job narrating it. Not that they'd ever realize. Men vi kör vidare. Men snälla. Even was learning the world was even stranger and more threatening than in the stories her mother told her. But she was also learning that she didn't have to face it completely alone. Men Now, all Even and Dicey had to do was return the eyes to see more. With his vision restored, he'd be able to give Dicey his third pip, which would be all they needed to open that infernal, mysterious gate to Three Town. bra äntligen, nu ska vi se då. They'd made it. Even and Dicey had survived. And what's more, defeated Royam, the dark side of the mayor. But the journey was far from over. Sorry, oh, be quiet now. I just get so carried away sometimes. It's just so exciting being a storyteller, you know? Oh, okay. Now, I'll be quiet. It is good to be whole once again. Even so, he is still a part of me, just one that had grown beyond control. Furthermore, I think I've learned mediocre poetry. Thank you for your help, Even. Without him, I'm not the same, but with him, I'm accomplished. He says hello, by the way, Even. He says he hopes to see you again, very soon. Goodbye, Even. You will always have my thanks. Nu då, ska vi... Jag saknar saker, inte det? Even went to give... Vilket kort nu? Double or nothing. Random med... Okej. Jävlar. Gratis kort. Eller dubbel poäng. Det är väl lite jobbigt. Det måste chansa på ibland. Dying to make eye contact with his pupils once again. Wait a minute. Oh dear. These are terrible. I'll edit them out later. Vänta, vad ska jag nu? Kommer inte in här någonstans eller? Hey, what happened? Ja, det är han, just det. Det är han. Long Behöver ögat. story. But I've got your eyes, Seymour. Oh, my peepers and weepers. Oh, I've missed you so much. Much better. And as for those pips, if you don't mind, it just takes a little precision, the utmost finesse, and... Done. Good as new, little buddy. Fick jag en prick till nu, äntligen. Jag gör 3. Hey, my pleasure.
Thank you for helping me properly see again. I mean, I suppose I could. There is room for more. All over Random there are mythical creatures hiding from the clutches of the Queen. Difficult to find, but they may have some. Keep your eyes peeled, and senses even sharper even. Oh, and remember, all this dice business? Shh, it's our secret. So, what are you gonna do now? I know you'll find her even. You found my eyes. They're probably way smaller than your sister, right? Oh, you'll do fine. In fact, I'll go so far to say that there's one less Jag vill ingredients in skulle your hjälpa way. den här snubben Nothing a också. Jag big ska få ett kort då, old-fashioned tror jag, någonting. runaway won't solve. Well, I Har wish inte you gjort well on your heller. next adventure. And if I could give you some semi-solicited advice, every roll of the dice matters, but not every roll counts. Anytime. Bye, even. I'll miss you, but I'm sure we'll see each other again in far-off places. Dice upgrade. Men så är trean, det där är trean va? Eller? Det är tre, han har fan trean där uppe, där på trean ska vara. Eller? Det är där uppe, eller? Det är där uppe också. Han är lite speciell. Okej, det är en trea där och... Det är tre där och där säkert. Jag vet inte. Ja, så vi kan hitta den jävla... Jag skulle hjälpa honom att hitta grejer. Man inte uppe på taket eller någonting den där. Jag har varit uppe någon va? Ja. Kolla, man kan klicka här va? Här, kolla här. Här var någonting, här ju. Trade, jag ska trade också någonting. Jag kan trada upp någonting tror jag. Jag vet inte vad jag kan trada upp men... här, First Blood till exempel. Vilken är det då? Man måste hitta flera. Jag vet inte om det är samma stad eller inte. Det är också mer skit jag ska göra. Jag vet inte om det är samma ställe alltså. Alltså om man måste göra det nu eller man kan göra det sen. Jag vet inte det. Den där uppe på taket, den första bluppen. Jag kan trada med honom här då, så det här funkar. Jag kan inte trada någonting här. Och köpa den där då. Kan vi kul att ha.
Men va? Jag förstår inte riktigt vad den betyder. Hammare. Ah shit, det kostar massor. Jag har inga pengar kvar nu. He's a snake with a new card. And lo, did the number 2 come to random, and lo, it was good. Oh dear, do I ever shut up? And lo, did the number Jag vet 2 inte. inspire all Så kasta tärningen då eller? queen for twice as long. And lo, did the Med han igen. Look for people to trade with in Cellar Street. Men det här är det. Vadå? Är det här han ska då? Nej, det är stängt där. Kommer inte in där nu alltså. Hallå då? Look for people to trade with in Cellar Street. Vart är Staden Street då? Jag går dit, springer dit och kollar. Det måste vara borta. Fanns det kartor eller? Här var en karta. Tutar Street. Staden Street, där alltså. Vart är jag nu? Jag ska bara rakt fram då. Under bron. Under en bro. Här borta eller? Här. Ja, här borta. Här kan man inte springa va? Nej. Jag kan. Kan man se på kartan nu vart jag är nu eller? Det gjorde man fan med. Eller? Nej. Zooma in, jag kan inte zooma in ens. Broken Moon även. Okej, gick fel väg alltså. Det finns 2 vägar under borta. Ja. Vänta, hörde jag den bluppen eller? Det förra lät sådär. Bluppade den lät sådär. Ja, det gjorde den inte det. Kommer inte upp där, jag vet. Måste varit på geggan som var där. Jag ska se, jag ska hitåt. Så hit då, eller? Här ska jag springa tror jag. Här. Words for sale. Who wants to buy a word? Here's one for free. My rarest word. That's a tall order. What do you have to offer in trade? Kan du trada this dice? Nej, knappast. Let's hear it. What? That is worth only the most common word. Here you go. The. Enjoy. It's worthless and nobody will trade you for it. What do you have to offer in trade? Och fick jag inte. Vadå? Fick jag ingenting. Let's hear it. How? Oh, down, like as in duck feathers.
Ah, sorry. Not a fan of puns. No trade. What do you have to offer in trade? Okej, trada igen då. A joke. Let's hear it. Den där tradar vi då. Why? 7, 8, 9? Oh, 7, 8, 9. Ugh. Keep that joke. I don't want it. What do you have to offer in trade? Nej, spara. Spara skämtet. Vad fan, du har ju fått det I'm precis. listening. Gratis. I like the amount of Y's in that word, but 3 or more planets. Oh, that's a hard sell here in Two Town. I think that's a pass from me. What do you have to offer in trade? Well, your last one didn't do anything for me, but I'm listening. Nej, samma igen. Jag tror inte samma igen. I got words for sale here. Choice Ja, jag gjorde word- fel nu. You again. What have you got for me this time? Well, your last one didn't do anything for me, but... How does a small girl like you know an adult word like that? Adlubescence. Oh, learning it is a pleasure. The breath of the essence sound, the mouth feel of adlub. Vilken är det? Oh, the rarity of it. Oh, this is a word I can definitely Bra, Tell äntligen. you what, I'll give you a great word in exchange too. Oblectament. Close. Oblectament. It means a source of delight. For example, learning adlubescence is an oblectament. Thank you again, kid. It's been a pleasure doing business with you. Bye. Okej, jag fick ett ord alltså. Beautiful. Use it well, kid. Okej, Who trade wants där to nu. buy a word? I got clinical. Okej, trade your word. Okej, nu ska jag trada ett word. Jag har ett ord nu som jag ska trada vidare. Okej. And you're looking for a good home here. It means Finns det inget frågetecken på någon då? Det är frågetecken man ska leta efter. Tror jag. Och hon hade ett frågetecken på sig. Oh, cool dice costume, kid. Careful you don't get arrested in it. Här är en som frågetecken. Titta. 50% off sale. Nu ska vi se. That's twice as cheap Så man gör. Det har lett hur länge som helst alltså. I need inspiration. I'd trade my Gubblegregor for a flash of genius. I'm through Pipkin, by the way. I am an artist, but not with paints or music. You wouldn't happen to have anything, would you? Jag har A ett ord. word? Now that's interesting. I've never traded in words before. This could be a whole new marketplace. What's the word? That is a beautiful word. Oblectament. I would like some oblectament, please. Yes, it is a good word, and that means it has value. Anything with value I can trade. Oh, this is going to be great! Now, your friend Ian is an honest trader, so let me compensate you for that word by giving you a Gubblegregor in exchange. They're very futuristic. Perfect. We have a deal. Enjoy it, and be sure not to Gubblegreg too much on your first go. Vad är det Great, för nu? kid. Jag fick ju någonting. Jag vet inte vad jag fick. Jag ska säga det ännu mer. Okej. Där är en jävel som vill trada säkert här inne. Nej, det är blubber för. Det är blubbar ju. Man letar efter. Vad är den här? Vad? Det är den jag ska ha. Det är den där jag ska leta efter. Bra då. Jag fick den här också. Fan, nu går det rullar på här. Man springer ut på stan helt enkelt och leta. You won't
Crispy Twigs. Cellar Street Socks. Get your socks here. Nu är det stopp här. Se. Cellar Street Socks. I'm selling crispy twigs here. Här är inte säljer street längre. Någon som trade, det lät som någon som vill trada här, eller? Cellar Street Socks. Get your socks here. Okej, tillbaka igen, eller? Got what all kids crave. Crispy Twigs. The crispiest in town. Jag kan gå in här. Ska vi se. Jag ska kolla. Jag måste trada en gång till. Ja. Skulle jag inte göra det? Eller? Ja, vart håller jag på nu någonstans? Trade your Gluppig-regger. Jag ska trada med någon alltså. Vem då? Någon som har... Vänta. Jag klickar här, va? Kan man inte se på kartan? De var de gula. Det är en där uppe, ser du det? Där uppe på toppen är det jäkeln. Inne marknad måste man vara, eller? Nu kommer vi upp här, eller? Här kommer jag faktiskt upp. Hittar jag det nu, eller? Hittar jag rätt, eller? Hittar jag rätt? Jag kommer på upp här. Det kanske är här jag ska. Nice i så fall. Det är flax också. Ja, här är stopp, tror jag. Och där är han ju. Man ska trada. Haha. Vilket flyt. Please, trade the Gubblegregger to me. I'm sure this skull I'm offering is invaluable. It must be. It's darned old. Thank you. Here, have this, fossilized skull, I think. Strangely four-sided. It must have come from some sort of ancient extinct animal. Big Red dug it up a while back before, forget it, it's not important. But this has got to be the rarest thing in all of Two Town. Thanks, kid. Return to... Där nere, Elisabeth, det är ditt ner ska där. Vem är det då? Så ser jag. Ja, tillbaka till början. Vänta, det är någon där uppe fortfarande med frågetecken. What but I didn't do anything to my twin. How did you? It was a moment of weakness. I didn't think it through. It's awful in the upside down town, and I just knew I'd hate it there. And Big Red is so easy to trick because she's me. We're the same person, born into two different bodies. I'm so ashamed. She's got the best parts of the two of us. She's so important to me, and I sold her out. Please, can you help her? I know I've already... You're right. I have so much regret. I don't... Please, will you help? You did? Now she's going to kill me! And I'm grateful that you gave her back the freedom to do so. You've let me take back the greatest mistake of my life. And I know my relationship with Big Red will... But at least now I have it in here. For luck, better than mine. Ja, jag fick den också. Okej, jag fick den questen också klar här uppe. Det är bra. Bra. Nu är den borta där. Nu är det bara en kvar då. Så utropstecknet, det är kattan 3 med min nya tärning. Men nu ska jag dit ner tillbaks igen då. Ja, tillbaks till henne där. Dubbelsnubben. Köp. Spring fortare. Snart så kommer vi till Freetown. Tre staden. Det är fel håll, va? Ja, det kanske är rätt håll det här.
Rätt håll sprang jag åt. I've got so many words, kid. Got a sale on bucolic right now if you're interested. Här är du. Här. Jag har fixat dem här nu. Well, have you gotten the ingredients yet? Oh, it's no good without all three. Go find more, please. I need all of them. It's logical for you to do so. For me, obviously. Fan, va? Vad är det frågetecken på den här? Well, have you gotten the ingredients yet? I need all of them. He means I need all of them. Jag måste ha mer skit alltså. Vad fan? Okej. Jag vet inte, jag ska ta med honom ju. Den här skumma snubben. Det är det jag ska göra ju. Och så tog jag bort där. Han ska trada med först. Där, var inte det? Ja, precis. Här ska han ska trada med. Han är skitskum den snubben. Han kommer lura mig den här. Impossible! Let me see that. By the card makers themselves, this is a dice. Or rather, it was a dice. Oh, if I had such power, child, I wouldn't be lurking here, talking to strangers. No, it wasn't me. The Queen destroyed all the dice, child. Well, almost. Han är kvar. I want to say thank you, child. It's been so long since I've seen a dice, even one that's dead like this. That alarms you, doesn't it? Yes, dice can die. We found that out in the No Dice War. Dice War? Consider me a concerned bystander. The Queen, child, decided that she should be the only one to wield the dice, and so she waged war on them, and on those who'd wield them, and she did not show mercy in victory. When she finds out there's still a dice, and still a wielder, well, she will be apoplectic, and she is not to be toyed with. What happened here, she'll do to you and your friend here. It's not a threat, little one. It's an observation, gleaned from hard-earned but don't worry. I suspected as much. There are some of us who remember the old ways. Jag orkar inte lyssna mer. Jag vill bara ha nästa grej. You don't know. And you don't know. Goodbye, child. Bra, tack. Take care and random rules. Fick han nytt nu eller? Fick han inget av? Fick ingenting? Jo, där. Han fick bara rewards, okej. Fick jag blupp nu eller? Fick jag bluppen? Nej, jag saknar en blupp. Finns inte de med på kartan alltså? Förra gjorde det, eller? Ja, jag vet inte vart den bluppen är då. Det kan vara precis var som helst i den här stan. Vi skiter i den här bluppen då. Nu kastar vi tärningen. Nu kör vi vidare till nästa värld. Tre direkt. Jag fick en 3 direkt. Det var inte gjort så tror jag. The girl was a long way from home,
about to enter the land of three. 2 tärningar. Who knew what adventures awaited her there? Det måste vara en bugg. Det där var en bugg. I'm the narrator. But for even and Dicey, the adventure was just beginning. And even Sister was still out there, somewhere, lost in random. Nice Dicey. Eller inte slagit. Det står att man får kasta sig till man får en 3 för att kunna öppna porten. Jag fick en 3 direkt. Det kan inte vara ett slumpen. Eller vad heter det? Det var inte meningen att det skulle bli så egentligen, tror jag. Så att det blir min 3 varje gång man kastar liksom. Det är inte det, tror jag. Och nu är drömmen igen. Här är syrran, va? Det är fan här som syrran. Oh, vart har det varit större? Det hade varit mycket större, fan. Jävlar. Okej. Man ska spela henne nu. Jag vet inte vad som händer riktigt. Jag vet inte vad det här är för... Alltså, vem är det här liksom? Är det hon eller inte? Det är syrran, va? Det är sån syrran där. Vad ska jag här då? Home, I guess. Don't touch that! Okej. You mustn't ever touch that odd. Ever. Det syrran alltså är värd 6. Of course, you could never break anything I've built. Nobody could. But you could inconvenience me. And you never want to do that. Anyway, forget it. Because I have something for you, Odd. Something special. That rudeness. That's your one origins showing. Don't worry. We'll break you of that yet. And it's not a gift. It's something to be earned. But for now, go on, try it. I had it made just for you. Okej, jag ska spela henne också nu, uppenbarligen. Värd 6. Okej. Håller på, vad heter det? Manipulerar syrran. Hon vill ha udda och jämnt tal vill hon ha på 2 ställen säkert. Ja, kom igen. Får vi se. Ja, nu är hon igen.
Stora syrran. Above even was one of the Queen's royal spiders, the kind that had taken away Odd on that terrifying night. They were the collectors of children who were to become Sixers. Come on, Dicey! We can't let it get away! Jag vill inte ha sexer tror jag någonting va? Man kan gå in här också. Verkar som att vi kommer dit upp. Bara sexer, det är kanske inte så många som blir sexer. Hurry! She's in our sights! Not today, spider monster! Det här är värld 3 alltså. Det känns som att den är nästan mer sliten än 2:an som de tror är lägst liksom. Alltså, som de tror är lägst ranking på liksom. Okej, bra siktat. Spöket igen. Jävlar. Did you see those robots? What do you mean you've seen bigger? Ja, kolla stora jäveln där. Okej. Många sådana där, ja, det är bra. Och jag ska köpa nya kort. Nästa verkar inte vara så bra. Mycket sämre än förra var i. Jag tycker det blir läskigare och värre liksom. Desto mer stad man hamnar i. Jag har inte sett en människa än så länge. Kanske inte finns någon människa i 3. Men hallå, skjut på den då. Vad fan? Okej, kan jag gå över här eller? Ja, det kan jag göra tror jag. Många sådana där jävlar överallt. Så jag kan titta runt, det är bra att ha dem där, tror jag. Så skjuter lampan då, nej. Jävlar, vänta, vad händer nu? Ska vi titta eller? Någon som ska kasta tärning igen. I Freetown. Alltså 3 torn. I always knew I was a Sixer at heart. I knew! I'll do all sorts of important work for the Queen while Bernard mops the floor. Hey, where is Bernie? Bernard is gone! A Sixer child is missing! I repeat, Look! It's Bernie! From back home! Of course we should help him. He'll be eaten alive out here. Okej, att man rymt. The spider seemed impossible to get into at the moment. Oh, but perhaps Bernie would know how to get to her sister. Even knew... Come on! We've got to find him! Time was of the essence. I was done anyway.
Jag är klar ändå. Jag snackar färdigt ändå. Man springer åt ett håll eller? Okej, nu är jag Free Town. Free Down, står det. Åh jävlar. Freedom was a district tearing itself Freedom apart in a three-way civil war. A murdered father, 3 siblings, each suspecting the other of the deed. And a giant battle droid, given to each by the Queen to settle the matter. Vad händer? Raise the stakes with a new card. Manny's got what you need. Kan jag? Nya kort. Oh, hello. You've made it to Three Town, have you? Be careful here. Those triplets don't mess around. But then again, that just gives you 3 good reasons to buy some cards, eh? I could ask you the same thing. But now we're both here, and that means one thing. Let's trade cards! Let me answer that question with a question. Who could possibly dwell on the past when we've got cards in the present? So, let's trade, shall we? Samma kort fortfarande, ja det verkar det vara. Jävlar mycket hade nu, 580 här nu, jävlar. Det är bra, och chansa på det, kör den där, det kan vara roligt. Vänta, det är fan, jag måste ha research. Okej. Vad hände nu? Vad hände där egentligen? Fick jag inget kort eller? Vad hände? Jag vet inte vad som hände med det där. Jag vet inte vad som är vad om jag ska vara ärlig. Ja, inte fler bomber där. Trippelbomb för fan. Det är en 3, det måste jag ha. Det räcker det. I'm noble, you understand. Heck, most of us here are. None of them. Where was I? This bell belonged to my family, don't you know? It still does, I suppose. It has. I'm noble, you understand. Heck, most of us here are. I suppose it is. I don't know any other way to live, you understand. It belonged to the triplets, and before then it belonged to the Lord or King of Freedom, before his murder. Royal families are like servants. They tend to expand to the size of their manor. Just so. But I'm a distant relative, far enough to stand outside the daily battles and to not choose a side. You know, I have another distant relative, a cousin of mine, that I haven't heard from in some time. Not since this cursed civil war started.
Last I heard, she was in the Duke's garden, playing nobility, eating cake. If I could see her again, I'd tell her that I miss her. That's all. It's silly, but you never think of the people you care about until they're no longer in your life. And it would do my heart good to know. Please excuse me. Fan Greta, okej. Why'd you ask, stranger? What's your motivation in all of this? Oh, how heartbreaking for you. How tragic, you poor child. Oh, heavens no. That sort of thing wouldn't interest me at all. Good grief, spying on people. I make a point of not remembering anyone I see in public. Privacy is very important to me, you understand. What with that paranoid count demanding full reports of everything everyone does every... Ja. Fascinating. Fascinating. Är han god eller ond eller något? The attack has begun! The king must be saved! What? Identify yourself, stranger! I am Nishka, and I used to protect somebody important, I think. A ruler, maybe? Before the war. Oh, even, you sweet child. You can't keep clinging to the past. The king's dead and gone now for years, don't you remember? What? How did you know my name? What? I've never seen you before in my life. The king! Protect the king from danger! Okej, schizo ytterligare. Oh boy, I can't wait to get back home. Okej, det är sixer. Då syns det där alltså. But I can't get back home without knowing the way. Or can I? Oh, hey, mister. Do you know the way to one... oh, wow. You want a hug? Okay. Wow, it's pretty cold in here and dark too. Har det varit en godisbit eller vadå? Vad rörig stad det här var. Här kan man inte gå in, eller hur? Jo, men det hjälpte ingenting. Jag hade hittat grejerna ju. Och det här ska jag våga göra det. Fan, det är läskigt här nere. Fan, det är ingen sån, jo. Här ska jag göra någonting. Man ska öppna någonting här, titta. Jag har gjort förut en gång. Jag har gjort förut en gång. Vart jag skitbra ja. Nej! Så kvar borta. Så kvar borta. Va? Gick det inte att göra det? Okej, vänta. Vad kan jag skjuta härifrån eller? Nej, jag kan inte göra. Ska jag ställa borta då istället? Ja, nej. Nu står jag kvar där borta. Det är ut förut, hur är det inte det för? Man kan inte skjuta på den här härifrån.
Nej, det gick inte så bra. Dicey, there! Nu gick det. Jag har gjort så här förut. Fan, seriöst. Jag gjorde så förut, eller? Felt like she was being watched. And to tell you the truth, I did too. Vad hände precis? Vet du vad som hände? Missade jag vad som hände? Fan. Måste kolla, händer ingenting här nere nu verkligen? Jag missade. Händer ingenting vad jag vet. Ja, ja. Händer säkert någonting. Godis låg här. Det är en massa godis. En monster säkert. Okej, akta ryggen. Are you the shadow man? I have many names, little one. Okay, fair enough. Have you seen a little boy? About yay high? Let me think. This one? Oh, wow, even is that you? I'm so glad to see you. Can you believe that I'm stuck? Let him out! That may be true, but there is another truth. That if you're not afraid now, you'll soon learn to be. He's mine now. I won't be letting him go. I believe you'd call that leverage. No. No, I'm afraid that's not what I do. But I would be willing to trade. Trade again, okay. Nothing you have, child. And I suspect nothing you can bring me. That remains to be seen. But perhaps you're right. I want the same thing all of us want here. Peace. I want the triplets' war to end. Okay. Oh, I'm not. I'm the creature that moves in the dark type. But people only truly fear things that move in the dark during peace. During war. If you Yeah. I don't care how. I don't care about anything even. Except being feared by everyone again. I've watched you. I know you're a dice wielder. Silence! Tydligen är han vill ha fred. They may work on the living, but you can't deceive the Shadow Man. You alone carry the power to affect the arenas and those giant robots. Figure it out, or you will never see your precious Bernard or any other child I choose to take again. Without peace, there will be no boy, no hope, and you will never see your sister again. For you, there are currently more important questions at stake. Go, even. Bernie's fate rests on your tiny shoulders, and my hunger won't be held at bay forever.
To save Bernard from the wretched Shadow Man, even had to end Threedom's civil war. It was a hard task, an impossible task, but she wasn't going to let her friend die. The first thing she needed was information. Perhaps some of the locals would be willing to share what they knew. Finns det frågetecken på det eller? Ska vi se. Nej, jag gör det inte tydligen. Utestecken där nere. Det kan skjuta sönder va? Ja. Jag pratar med dig eller? Vad vill du då? Nej, jag gick inte prata med dig längre. That poor woman, completely mad. Det där jag kan attacka med. Igen va? Han kan attacka med honom ju. Igen. You, I remember you. Ja. We've spoken before, haven't we? No, I don't remember much, and I'm sorry. What did you want? Oh, with the children, the 3 children, they, well, something happened. There were sounds from his chambers. Was someone with him? I was his bodyguard, and I ran to look, and he was supposed to be sleeping, but... I'm sorry, it was such a shame, such a... I'm sorry, I forgot what we were talking about. Länge sedan det var ett fight nu, tycker jag. Do I know you? The children of the king. Such beautiful babies. They grew up into such wonderful young men and women. The Duke, the Baroness, and the Count. Such a gift. He's paranoid, capricious, and fearful. But his heart's in the right place. He once accused me of she once aimed a cannon at me to stop me. I wouldn't. He once told me his goal was to eat. Oh, that's very nice. You're a nice young lady. The children of the king. Such beautiful babies. They grew up into such wonderful young men and women. The Duke, the Baronet. Oh, that's very nice. I'm sorry. I'm afraid that there have been times where an object reminds me of things, holding an important... What's that you say? Oh, if only I could remember. Kan du attacka med någon? Okej. That platform reminds me. I'm supposed to warn travelers about something. I'm supposed to say something very, very important. Oh well, it's probably fine, and we should all stop worrying about it. Jag ska kasta tärningar. Vad ska jag göra här nu? Jag ska kasta tärningar. Ja. Okej, nu är kriget igen, eller? Okej. Det är ett move av, uppenbarligen. Har det börjat nu igen? Seeing the ease at which Dicey affected the world, Even was surprised to find herself feeling a little bit frightened of him. How could someone so small and innocent contain so much untamed power? Exakt, liten tärning. Skapar hela skiten, skapar. Like she had the world on her shoulders. Could she solve the mystery of the king's murder? Fan. It's the Count, ladies and gentlemen. The Count has won the roll. Upp till mig liksom och kasta tärning och sådär. Tärningar gör och förstör hela världen. Så mycket vet du det? Mycket ansvar nu alltså, verkar den här tjejen ha.
Jag måste hitta något nytt. Vad ska jag göra nu då? I don't know vad jag ska göra nu alltså. Kanske kommer ingen vart. Det här har inte sprungit här borta. Sprungit så. Nej, här är stopp. Jag kan gå in här. Jaha. Jag saknar ett. Kolla, jag saknar ett ställe. Hur kom jag dit då? Så inte gick åt ett håll förut. Jag tror att början jag tror jag kom därifrån. Det gjorde jag uppenbarligen inte. Vad måste jag gjort? Jag måste komma härifrån så får de måste ha kommit. Jag vet inte det. Men här har det varit ju. Fan, vart är jag någonstans? Okej, jag är där nu. Jag vet inte vad jag ska göra nu alltså. Härifrån kommer jag. Här fanns det ingenting här borta ju. Vad jag vet. Nej, exakt. Jag kommer inte längre dit. Det går här, eller? Kan jag gå här? Nej. Ja, jag ska in här borta uppenbarligen då. Någonting jag saknar någonstans. Det är någonting här framme då. Man kommer inte... Aha. Det är skitdåligt. Man kan inte springa upp där liksom. Kommer jag upp här bara? Vad händer om jag går upp här? Ingenting. Händer ingenting. Jag klickar på A. Okej. Ska avsluta kriget på något sätt. Jag vet inte hur dock. Kan jag gå ner här eller? Kolla här kan jag gå ner. Här. Nu är det ett nytt ställe. Nu ska vi se. Jävla mörkt var här. Nu så. Nu händer det grejer. Nu kommer det till massa ställen. Jag ser samma ställe igen som jag redan var på. Ja, vad fan nytt ställe. Jag kan göra till med tärning igen. Åh jävlar, det smällde där borta. Okej. The only thing I can't predict are the rolls of the Queen's dog. Hi there, I'm Tea Time Tootsie. I used to be our late King's master planner. Hey, we don't choose our names, our parents did. Oh well, the Nanny Fortuna renamed me after my previous master. Every day I watch the battles and come up with the most thrilling stratagems for the next day. The only thing I can't predict are the rolls of the Queen's observation, my dear girl, which leads to knowledge. Knowledge, to coin a phrase, is power. I just invented that saying right now. Every day the dice is rolled, and every day one of the colossuses moves. Okay. Everyone knows. Varje natt But what everyone så blir det else ett has drag. failed to notice is how the winning Colossus brings most of the robots he commands with it, and that leaves the area behind safer to traverse. Do any of the triples use this information? Perhaps attacking from behind on the day the dice favors them?
No, only I see it. By the order of Nane Fortuna, I am not to work for either of them. Although I would be interested. Meet någon snubbe. Var det han eller? Du som sprang iväg förut, var det? Jag spärrar. Ja, det är mycket svärd och grejer. Här har de krigat mycket. Gå tillbaka till bort där det smällde förut. Se om man kan hitta på någonting där. Eller är död då. Jag får gå in där. Jag gör så här då. Så. Ja, enkelt som helst. Så. Ja. Hehe. Okej, jag kommer in någonstans då. Someone has entered your ruin castle, Your Grace. I swear, it must be my bloody sister, the Baroness, or my fancy pants brother who thinks he's so much better than me. Sending their assassins to smother me in my sleep. But this count is awake and ready for you! You hear that, assassins? Your house of cards will... Mycket samma kort tycker jag. Okej, då får något nytt någon gång. Never fall down when you've built it with Manny's help. Vänta. Man kanske kan köpa kort så här. Kan man göra det? Så kommer jag upp dit upp någon gång. Ja, det kan jag komma dit upp nu. Jag vet inte vad det är för nytta, men nu får jag välja här. Damage. Måste ha mer damage. Jag har inga pengar till den. Look out. I love that guy. Vad fan har jag inte sönder för? Var det till där uppe, va? Var det inte? Här är nog fan med. Jajamän. Okej, fram till kungen då. Okej, nu är det bossfight. Ja, det var lite snabbare där. Inte lite fight i alla fall. Jag har lite plats då. Just nu kan jag få 3 också, ja. Jag fick en 3 direkt. Aha. Ska vi se. En extra då. 4 har jag nu. Så den där då. Så är bomben. Sakta för bomben alltså.
Okej, jag gör en skada. Ja, jag tog mycket skada i alla fall. Kom där jäveln också. Tre hela tiden nu, det är bra. Sköld kan vi ta, kostar ingenting alls. Ta den där, sänker en på varje. Kör vi en sån. Pilbågarna. Så kör vi... Svär har jag den. Ta den där bomben istället. Jag vet inte, den här gör inte så mycket skada. Jag vet inte riktigt vad den här gör. Jag vet inte om vi skadar själv utav den här inte. Det vart jag inte. Ja, han springer där borta. Jaha. Så healing snart alltså. Så här. Åh jävlar, den tar skada jättemycket. Nej, jag får inte dö nu. Jag vet inte mycket jag får om då. Man får inte träffa någonting heller. Kanske måste ändra till den där så man får mera dice fortare. Nu för tiden, för det känns som att man inte får så mycket längre. Jag kanske bara ska kasta tärningen direkt därför. Det är också bra att använda det ibland. Bara kasta så man kan heala, så man får healingen där. Man tar den direkt liksom. Man behöver ha det. Man måste försöka ta skada på mig. Tar du skada med mitt svärd eller? Ja, det gör det fan inte. Jävlar, det gör det fan inte. Kula. Vad är inte det för? Fan, vi använder mycket ihop nu här. Men stilla. Kommer mer nu eller? Bra, tack. Kom igen jävlar nu. Ta den där. Nej, nu är det vila stund här. Svärd, jag har nästan fullt svärd. Nu ska vi se om vi kan öppna upp här igen då. Bra, bara där är bra.
Kolla jäveln igen. Haten är inte rolig alltså. Den gör skada som fan. Kan jag få inga diamanter heller. Vad är det för ting? Vad kan man markera också? Pin? Vad ska jag pinna den för? Jag vet inte vad den här gör alltså. Det känns som den inte gör så mycket skada alls. Kom ut mer nu, kom ut mer folk nu. Nej. Nästan gjorde det fan nu. Aj, jag måste ha healing. Kan jag få healing? Finns healing där, bra. Fick jag bara en etta nu? Ja, självklart. Det var en healing. Jag fick en healing. Men så jag har ju ingenting att skada med. Det är där jag kan skada mig i och för sig. Ja, den tog jättemycket skada ju. Så svårt att träffa den här ibland. Det är mycket soldater alltså. Aj. Det där säger det är livsfarligt. Det är livsfarligt alltså. Två healing. Så är bra. Okej. Ge mig 2 nu då. Ge mig 2 nu. Det är bra. 3, bra. Vad fan fick jag inte? Fick jag inte pilbågen eller? Va? Fick jag inte pilbågen för? Jag sköt ju fan pilbågen. Vänta, det kanske är de där förrätten. Så man får sån där skada. Ja, det är det. Man träffar diamanten. Nu är det tajt tid här alltså. Sköld kan bra ha gratis. Sänk en på kort, eller en extra, så är det precis. Healing är bra att ha. Och den. Perfekt. Okej, nu ska vi se här. Vad instant. Kanske ska ha någon så här som är slow motion ibland, fan. Då dödade jag 2 pers där. Fan nice.
Aj, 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 aj. Är det över nu eller? Det är fan över nu. Okej, det är över. Jag tror det skulle komma mera. Ja. You're here to kill me, aren't you? Help me to die? Bah! War! Have you ever marched out into a battle, little girl? I don't know. Assassin school? Unlike you, mysterious interloper, I have been in battle every day in my mind. You're being rude. Oh, you're being rude so that I'll think no assassin would draw attention to themselves with such rudeness and then kill me. Kids can be assassins. I've heard of it in stories that may or may not have been based on truth. End it? How can you end it when the Colossus has already moved more than once today? This war is only heating up. What do I need? Everything! My bodyguard is dead, the war goes poorly, and then well, and then poorly again. And on top of that, Count Shmoo has been kidnapped. Nishka, the only one I could trust besides my father. She disappeared when he was killed, but you're in no shape to replace her, child. She was the whole family's bodyguard. She was great. Or so I thought until she let one of us, not me, kill my father. Of course. Obviously I would keep track of that. Someone took it. A little bird whispered that it's locked up in the head of the broken colossus that used to be my father's. It should be collecting ashes somewhere in the battlefield. Why? Was someone going to use it to assassinate me? Well, good. The third of his name, yes. War bores me. Ska jag hämta någonting nu då? Högt upp i tornet That leaves my någonstans. lands undefended and myself open to assassination. Ha! It'll never happen. So that's the deal. Find my plushie, and I'll give you. Well, I don't know what I've got like that. Oh, but I do have a finger taken from the scene of the crime of my father's murder. 'Tis yours Okay. if you recover Shmoo for me. Deal? Vad ska jag finger till? The Count was an odd duck. And a paranoid duck too, come to think of it. But even was now one step closer to triggering Nishka's memories. And possibly, just possibly, ending this war in freedom. Okej. Free, det heter Freedom för att det inte är Freedom. Kom på nu. Det är krig hela tiden. Ja, jag tror jag avslutar det här för idag. Faktiskt. Hoppas att säga det här då. Borde ni göra va? Ha det bra hörni. Tack för att ni tittade i alla fall. Ni tappra tittare som kom in. Hej hej. Hej då.